Hi. Hej. Okay, see what you got. Men det här är ju bara för bra. Just read the lines, please. Men ingår verkligen trygghetspaket, en synundersökning per år och att jag får behålla glasen efter 2 år? Ett par från 90 kronor i månaden, 2 par från 110 kronor i månaden och 3 par från 130 kronor i månaden.